Så jag ska ta och beräkna det här då och jag kan göra det här utan min räknare. Eh, roten ur 9, vilket tal multiplicerat med sig själv blir 9. Ja det är 3 så roten ur 9 måste vara 3. Sedan gånger roten ur 9 så det är ju 3 igen. Så 3 gånger 3 är lika med 9. Så här ser jag ju då att om jag tar roten ur ett tal multiplicerat med roten ur samma tal så blir resultatet det här talet som jag tar roten ur. Så det måste göra att i b-uppgiften roten ur 10 gånger roten ur 10 det är detsamma som att skriva 10. Och c-uppgiften roten ur 11 inom parentes i kvadrat det betyder ju samma sak som i b. Det betyder ju 11 multiplicerat med roten ur 11. Och det här är ju detsamma som 11 då på samma sätt som i a och b. Och det betyder då att har jag någonting i kvadrat och det här är då roten ur någonting i kvadrat så kommer det här rotentecknet och den här upphöjda tvåan att ta ut varandra. Och här har jag på samma sätt roten nu 0,5 gånger roten nu 0,5, det är detsamma som 0,5.